varmt välkomna till Kökets middag. Idag så ska jag laga en burgare med inspiration från den klassiska grekiska salladen. Men istället för fetaost så kommer jag använda den kanske lite mindre kända osten saganaki. Som är otroligt god och som är väldigt lätt att steka. Och till den här burgaren då så kommer jag servera en god dressing med svarta oliver och oregano. Och istället för hamburgerbröd så använder jag surdegsbröd. Och så kommer jag också ha härliga krispiga grönsaker. Vi börjar med den här dressingen för den mår bra av att stå lite. Jag använder mig av kalamata-oliver, väldigt klassiskt i det grekiska köket. Och för att få dressingen extra krämig så har jag både yoghurt och majonnäs. Och så kommer jag även blanda upp med vitlök och lite citronsaft. Och honung också, för det är väldigt gott med sötma. Såsen är så enkel att röra ihop. Bara ner med alla ingredienserna och låt den stå ett tag. Och till det här så kommer jag servera rostad potatis. Och jag har fått tag på superfina så här små potatisar. Och jag har bara lagt dem på en plåt in i ugnen utan någonting på. Jag vill nästan att de ska bli som små bakpotatisar. Så ingen olja, inget salt. I ungefär 25 minuter på 200 grader. Sen är de klara. Jag kommer skiva upp grönsakerna nu. Väldigt klassiska grönsaker som finns i en grekisk sallad. Rödlök, tomat, gurka och härlig krispig romansallad. Och bröden vill jag ha så här lite gyllenbruna och härliga. Så jag kommer steka dem i lite olja innan jag steker osten. Osten ska få fin färg, sen ska vi montera burgarna och glöm inte den fantastiskt goda dressingen till. Mina grekiska saganaki-burgare, de är klara. Servera med den här ugnsrostade potatisen och självklart extra dressing som man doppar potatisen i. Receptet, det finns på köket.se. Hej då!